Kassi! Kassi! Vad är det jag ska förstå? Kassi! Nu ska vi hångla! Nu ska vi hångla! Nu ska vi hångla! Kan ni hångla nu? Ja, ja. Okej. Nej, men det är bra. Oj, jävlar, nu äter ni på varandra. Jag fattar. Du är för stressad, du är för stressad. Jag vet! Du måste ta det lugnt. Varför? Nej, men hur vet du det? Eller att jag känner det. Ja, du måste ha det lugnt. Du måste vara mer sensuellt. Du måste tänka på rytmen. Men t-shirt, alltså så här, lugna ner dig då. Jag vet inte hur man känner med en tjej. Jag trodde du skulle hångla three. Lugna dig nu. Lugna ner henne liksom så. Lugna ner henne. Oh my god, hångla vänta. Lite. Ska vi gays hångla? Nej. Jo, det, jag vill. Okej, ni måste lära mig upp om alla igen. Så jag vill om du vill. Ja, guida. Jag är för det. Guida. Jag är inte emot gays. Guida. Oh my god, är vi nervösa? Tar nej, jag är inte nervös. Okay. Men jag respekterar folk som inte snusar. Alltså det här blir... Är det här brun snus? Också. Svart snus? Nej, det är white. Vet du, jag kommer vara riktigt bedömande på dig nu. Alltså, hur hångla... Vi ska hångla nu. Ni? Du får backa. De har hånglat. 3, 2, 1. Nej, men nu får inte du vara stressad. Nej, jag är aldrig stressad. Jag är väldigt sensuell i mitt hångel. Är du sensuell? Väldigt sensuell. Är du sensuell? Ja, okej. Okay. Okej, okay, gud vad brutalt. Gud, jag har aldrig hånglat med en lesbisk tjej förut. Gud vad sjukt. Jag hånglar med en lesbisk tjej. Jag ska på mitt CV. That was so hard. Ja, hon hånglar. Kan du inte göra det igen? Jag hånglar med Judit. Vadå hånglar? Jag hade hånglat med en tjej. Hej. Eller jag har visst det. Det var jättesexigt. Ja, det får nu gå ut. Du får kolla på Big Brother avsnitt 6. Ja, ja. Vill någon mer hångla? Du har verkligen märken överallt. Judit, hur upplevde du det där? Var det sensuellt? Jag tyckte att vi synkade. Ja, vi synkade. Men helt ärligt. Ja, vi synkade. Ja. Är Joel en bra hånglare? Ja, det är Joel en bra hånglare. Han är jättebra. Alltså, jag trodde inte att du skulle vara så bra, Joel, faktiskt. Ja. Har ni redan hånglat? Ja, åh, herregud vad bra det var. Han har en lång tunga. Joel, är jag den ensam du hånglat med? Joel, kom hit. Är det? Tack. Puss. Ja, ja. Okej. Okej. Vänta, får jag bara... Jag gillar vad här. Jag cringe så mycket. Där ni! Jag får säga det. Nej, jag tror inte det. Nej, du är för stressad också. Nej. Jo, du har för mycket tunga. Du har för lite tunga. Oh, jag hatar tunga. Ja, men... Ja, men blir inte de rätt så tunga? Vi hånglar. Va? Aggressive. Jag känner typ så här. Vet du, Nej, det kommer inte på det. Jag känner att Ponne vill dricka nu. Han var stressad. Han ska tisa och sen... Ja, jag vet, så som jag vill. Han var stressad. Alla ballonger så kan jag springa in i det. Och gå och lägga mig. Jag ska kanske vara stressad att han hånglade med dig. Nej, bro. Det var okej det här. Det är det här han menar. Den teorin tror jag. Nej, inte hål för... Du hånglar med mig och jag hånglar med dig. Har du hånglat med en gay kille förut? Ja. Emily. Vill få det överstökat. Det går det jättebra. Okej. Okay. Nu är det mycket nu. Snälla sätt på lite mer. Just. Det behövs lite ballonger på. Du frågade dig. Du frågade dig. Så på lite funk eller jazz. Han vill veta om du är bra på att hångla, Emily. Ja, det har jag hört.